Klockan 9:30 gick startskottet. Och där, och så tittar man in i hela fältet av lampor. Den här ljusormen som då vänder neråt. Och så ska man göra en lång sväng ner runt follan, alltså ner mot den sista kontrollen. Och sen så upp igen mot starten där vi hade startpunkten på ungdomsstafetten. Här kommer nu 10-mila-ormen 2012 och de armförda utav nummer 57, Sävedalen. Ärla IF 2, här kommer Ås UMB som brukar vara med, Rasti Kurka. Och så kommer följaren, det var Nikolov där bland annat, det hade Lukas en där också. Här kommer Christian Sand. Så då kan du vara mer trygg också, Justen, när du nu stämplar på mållinjen som första lag efter två sträckor. GMOK är tvåa, OK Orion är trea. Det var ju en fantastisk sträcka, Albin Ridefelt, så här långt. Där är väl Albin Ridefelt, yes. Jodå, det är absolut. Det. Här har det gått undan i natt. Albin Ridefelt, några meter kvar till målstämpling. Och då sätter vi igång klockan när Albin stämplar. Ja, jag överlag var ett jättebra lopp. Jag inledde lite lugnare. Det var riktigt bra drag i liksom fart ut här, med alla sprang fort. Det var lite enklare. Och sen var det en rejäl långsträcka, kanske till sexan eller något sånt där. Jag hade sprungit och kollat på den och tänkt att nej, jag måste köra höger. Det måste vara bäst. Och låg jag lite längre bak där i klungan när vi tog kontrollen. Han är tät, Olle Boström. Tätt följd av Sigge Lundedal Densen. Delta med Novikov, Pontkristianstad, Halden, Leksand, Kristiansand, Kalmar, Rasti, Göteborg, Majerna, Halden igen, Lidingö, Stora Tuna, NTNUI. Så är det, och nu är det kubbning. Vem ska vara först in på långa natten? Där uppe kommer pärlbandet på väg ner mot den sista kontrollen. Än så länge tror jag fortfarande Olle Boström som är i ledningen. Ja, han vill ju vara först, men frågan är om den... Om någon kan utmana där bakom. Det är nog fler som vill, men han... Som sagt, han har gjort jobbet i år igen och jag tror nog det är Lundahl som kommer där på ytten. Så på väg in till växling, år får han växla först också när han har gjort jobbet. Och strax före Pontkristianstad, Adam Kovacs, Daniel Wernersson för Göteborg Majorna är trea. NTNUI kommer här, OK Densen, Erik Ivarsson Sandberg. Och vi har satt igång klockan också. Här kommer Marcus Millegård för Halden. Även han har gjort en riktigt bra insats. Och nu står Emil Wingstedt redo där nere att ta över ut på den sjätte sträckan. Men det där är Wingstedt, känner vi igen. Sätter han stämpeln i där och klockan tickar. Halden alltså i tät just nu. Genom applåder, Emil Wingstedt först in i 10 mila 2012 på den sjätte sträckan här alltså. Han har... Gick ut som tvåa och han har lämnat alla andra bakom sig. Haldens SK alltså. Baptiste Rollier rullar här. Han var 1.58 efter när han var ute vid förvarningen. Han har sprungit bra. Här kommer han, Mattias Karlsson. Stora applåder alltså. Halden i ledningen, ytterligare en sträcka. Jättebra Mattias. In till växling efter sju sträckor. Nu är det tuffa giganternas kamp här alltså. Och då stämplar han på mållinjen, Martin Hobman. Avståndet är nu nere i 1 minut 12 sekunder. Vilken avslutning han har gjort då. Och nu är det alltså så att Sören Boback, Daniel Hobman ska ut på sträcka 9. Ja, Holger Hott ser duktigt plågad ut, men vilken fantastisk stafettlöpare han är. Han har alltså sprungit i fatt Halden och täten på denna sträckan och bäddar ju nu verkligen. Ja, här är han då på väg mot seger i 10-mila stafetten, stämplar där och vid den sista tv-kontrollen. Jättebra, varma applåder absolut till Daniel Hobman alltså, som har fört Christian Sand till ledning här på den nionde sträckan. Och det här är verkligen Haldens helg. De vann alltså damkaven igår, de var bästa andra lag i damkaven igår. De vinner herrkaven och allting pekar på att de kommer bli bästa andra lag i herrkaven också. Är uppvisning i kavlelöpning ifrån Haldenklubb. Vi ska hylla mästarna i årets 10-mila. Mats Salin, Jon Pedersen, Erik Axelsson, Vincent Kåpat, Marcus Milligård, Emil Wingstedt, Mattias Karlsson, Magne Deli, Sören Boback och Olav Lundanäs. Vinnarna, de kommer här. Ett jättegrattis, Halden Skiklubb. Applåder, jubel mina damer och herrar. This is the winning team in 10 mila 2012, Halden Skiklubb. Vilken stafettinsats, gott folk.
Man har alltså sin nionde seger nu och sen har man då ytterligare 4 andra platser och 3 tredje platser på 15-16 år. Man har en plump då man var sexa. Otroligt facit. Ja, kolla glädjen och passa på att njut. Titt sammen med skjola i ansiktet. Og så opp med hendene. Yeah! Det er bra det.